Men först rulla in ett nytt både band och koncept. Ja, med storslagen metal och texter baserat på krigshistoria så har Sabaton blivit giganter i hårdrocksvärlden. Under snart 20 år har de kastat sig mellan världskrig, Sparta och svensk stormaktstid. Ja, Sabaton har genom åren utvecklats till något mycket, mycket mer än bara ett skivsläppande rockband. Och när vi kliver in här i deras högkvarter, strax utanför Falun, ja, då landar vi talande nog mitt i inspelningen av deras egen History-kanal. Manowar, born to live forevermore. Ja, just nu sitter vi i en del av Sabaton History Channels studio. Ja, filmset där vi filmar våran YouTube-kanal Sabaton History. It is the most often told story of the Second World War. And it's also the beginning of the Sabaton sound. Primo Victoria. Does Sabaton own a tank? No, we got two. När man tittar på Sabaton idag så kan du ju tänka att det här var jävligt smart uttänkt. Men allting hände ju naturligt. Vi var trötta på att sjunga om generella hårdrockssaker. Så vi ville sjunga om något som betydde något. Så vi började sjunga militärhistoria. Helt plötsligt så skulle vi dra på oss scenkläder för en musikvideo. Och alla tyckte att de såg häftiga ut så vi behöll den typen av scenkläder. Och allt det här faller naturligt på plats allt eftersom liksom. Ja, om man förväntar sig en klassisk inrökt replokal med instrument, då har man kommit fel. Sabatons högkvarter är förutom tv-studio då mer lager och kostymförråd. Nej, men vi har ett intresse och vi har ju mycket grejer. Alltså, det är ju så här... Vad är det? Om jag bara rycker upp något så kommer du veta vad det är. Får jag ens göra det? Ja, det får du. Det här blir man ju peppad på direkt. Backdrops. Det kanske inte var så lite. Heroes era, så cirka 2014-15 turnéer då. Ja. Det är tur att inte vi gör det här på våra gig i alla fall. Alltså hur stort har ni här egentligen? Ja, allt här är vårt. Fast det är tomt nu för att en uppsättning stageset är åkt till Tjeckien, för där spelar vi om någon vecka. Och den andra är på väg till USA, för där ska vi turnera i september, oktober, november med Judas Priest då. Ja, fast det där med tomt, det är helt klart en definitionsfråga. För även om både trumset och stridsvagn åkte i förväg till turnén så finns det att ösa ur. Här är scenkläder som ska till Tjeckien ska de. Det ska 2 lådor till hit. Är det de här du snackar om? Det är en A-rigg och en B-rigg står det. World War I stuff. Får titta. Nej, det här är videokläderna från Serbien. Och här ligger grekiska soldater. Ja, det hade vi en sån, ja. Här har vi svenska karoliner soldater. Jag vet. Ja. Det är liksom på Sabaton Headquarter, 1700-tal. Det är sånt man behöver. Och titta, det var också instrument. Det var också skönt. Det var faktiskt också någonting som var... Men då ska jag göra dig besviken och säga att jag tror att inget av de här instrumenten knappt är spelbara. Servicehörnan. Inväntar felsökning. Vad hände? Var tog musiken vägen? När sitter vi nu? Och... Ja, alltså det är så här, man börjar som ett rockband. Och då är 100% fokus på musik.
Och det måste det alltid vara. Det är det fortfarande egentligen. Ja, det är bara visst. det att om man skulle se det här som någon sorts träd eller någonting så ja, det växer ut grenar, men stammen är fortfarande hårdrock. Det är fortfarande bandet, det är fortfarande samma låtar vi har gjort och där har inte någonting förändrats under de här åren. And today we're talking about the race to the sea here on Sabaton History. Sabaton history. För 11:e året i rad öppnade Sabaton Open Air-festivalen ikväll på Lugnet i Falun. Det här är restaurang- och matbodarna till festivalen Sabaton Open Air. Vi bygger ut ganska många av de här grenarna från vårt träd och där finns en festival, där finns en kryssning, där finns en historiekanal, där finns ett management, det finns... Men du, handen på hjärtat. Finns det liksom stunder när du bara, men stopp nu med alla de här idéerna runt omkring? Kan vi inte bara göra skivor? Om det finns stunder, 3 gånger om dagen. Tro mig, det krävs halva organisationen för att dra i handbromsen ibland. Alltså det här med framgång, det är, ibland så fastnar man ju och kollar på topplistor och antalet guldskivor och såna här saker. För er, liksom, hur mäter ni framgång? För mig är framgång hur många människor det står där ute och hur glada de är i den här kvällen. Där är framgången. En gång drömde man om att få göra det inför 1000 pers. Det var så jävla coolt. Och sen så kan man få göra det inför 10 000 och så vidare. Ja, det största vi har spelat inför någonsin, det är över 500 000. Skriva och ge ut musik och turnera med musik som berör krigshistoria. Liksom. Det är inte bara helt problemfritt det här, eller hur? Ja, det är verkligen ett tveeggat svärd. Since we cover military history, we cover these sort of controversial topics from every angle, up and down. I mean, sometimes we go into the mind of what might be the bad guy, if you will. Vi sjöng om nazister i många år. Ända tills den dagen vi började sjunga om svenska stormaktstiden. Då började svenskarna tro att vi var nazister. Men då var tyskarna glada istället. För då var det inte de the bad guys. Då var det ju vi. Vad brukar ni säga om det här krigsförhärligande då? Ja, men jag tycker att det är en ganska enkel version att förklara ungefär så här som att det finns väldigt många sätt att dela med sig av historia. Museer är en värld att gå, det finns också böcker och allt möjligt och vi är bara en del till i historieberättandet. Återigen, det här är ett minfält vi har skapat själva. Oj, ni ska inte sjunga om det här. Hur kan ni sjunga om förintelsen? Det är exakt det här man ska. Hela den här mentaliteten av att vi ska inte prata om det som är obekvämt. Vi ska inte ha det i våra historieböcker. Det är ju det som ser till att skiten händer igen. Så det är därför man blir lite så här oförstående till den typen av resonemang. We are controversial, I mean, in that sense, but we sing about history, so none of what we say are our opinions. These are things that happened. So if you have a problem with that, you have a problem with history and not us. Ja, det är inte första gången de svarar på frågor om krigsromantik och sitt ytterst visuella koncept. Men självklart vilar hela Sabatons imperium först och främst på låtarna. Och för Joakim Brodén, som har huvudansvaret för just musiken, så är den stora utmaningen inte att få med sig ännu en pansarvagn upp på scen. Jag skulle vilja skriva en 10-poängslåt någon gång. Jag tycker att jag är en kompetent låtskrivare och har väldigt hög, vad ska man säga, genomsnittsnivå. Men hur jag än försöker så får jag aldrig... Uh, 10-poängare inom hårdrock. Ja, för mig, första gången jag hörde The Final Countdown med Europe. Det var en käftsmäll. Jag har några år på mig till, tror jag.